Välkomna hörni! Idag står jag inte här själv och inte med Oliver heller utan jag står här med Lasse. Vem är du Lasse? Jag heter Lasse Nilsson och är golfnörd. Golfnörd? Eller inte så mycket nörd kanske, men älskar att spela golf. Men har inte nördat ner mig så mycket i materialet utan går bara ut och slår. Och det är därför vi är här idag. Precis. Ja men grymt. Vi ska ju titta igenom din bag lite grann och vi har ju kommit fram till det här lite innan behind the scenes här då. Att vi ska testa lite järnklubbor. Och idag spelar du med Titleist AP3. Stämmer. Hur länge har du spelat dem? Sedan de kom, ska vi säga 4 år sedan kanske? Ja, det räcker nog inte. Nej, okej. Okay. 6 år sedan. Ja, kanske lite till ändå. Men i alla fall, de har några år på nacken. Ja, då. Så det är dags för en förnyelse där. Så vi ska testa igenom det lite grann. Och är du sugen på något speciellt? Eller är du helt öppen? Nej, men jag är inte egentligen några sådana tydliga preferenser utan mer vad som funkar för mig då. Vad som funkar för dig. Har du någon typ av tendens där ute, alltså bollflyttsmässigt, som du vill få bukt på? Alltså min drå blir gärna en hook. Ja. Framförallt med mina lite lägre, alltså längre järnklubbor. Ja. Och den hooken, startar den vänster och dråar eller är det en push och så kommer en jättevänsterskruv? Eller hur alltså nu blir det väldigt sådär från gång till gång. Men vi ser från peg så tycker jag väl att alltså från tee så kan jag kontrollera och sikta höger och sen så kommer den in. Men från fairway så har den ju en tendens att sticka ganska tidigt. Okej. Det kommer vi se här sen också tänker jag. Vad spelar du för boll normalt sett? Pro V1X oftast. Ja. Då kör vi på det. Jag tänker vi kör igång och du har ju värmt upp lite grann så vi kör igång med järnsjuan så ser vi helt enkelt vad vi hamnar. Kul! Grymt, vi kör! Vi kör igång med lite järnsjuor. Lasse, du ska få bara slå precis så som du gör på banan. Du har en flagga framför dig här nu. Jag satte den faktiskt på med 60 meter. Tänker att du får hitta lite löd i bössan. Så ser vi helt enkelt hur det skulle kunna se ut ute på banan. Sen vill jag gärna att du lägger till att men det här det är ett slag som jag känner igen. Ja. Det här är liksom, det är representabelt. Absolut. För dig. Ja, vi börjar köra igång, slå lite slag. Ser vi vad som händer. Vi testar. Härligt. Härligt. Jag har inte så mycket drå här du. Det brukar oftast vara så när man väl ska visa upp någonting så blir det åt andra hållet. Jag känner inte riktigt igen de här raka om jag ska vara ärlig. Det är helt okej. Och sen är det så här, jag har ganska mycket lättare för att slå ett bra slag inomhus när allting är linjärt. Så det är inte alls konstigt att det blir liksom bättre resultat inomhus än utomhus. Så det är därför vi måste också ha den här intervjufasen där jag frågar vad är dina tendenser? Ja. Jag kan se det lite i svingtekniken till exempel. Vad tycker du om höjden på dina slag? Men jag skulle säga att jag kan variera höjd kanske fram till järn 8. Sen efter det så blir det bara. Och de låga järnen blir ofta lite för låga. Och det du säger där är ju att dina lägre järn, alltså 4, 5, 6 där någonting. Nu vet jag inte om du hade en 4, men skitsamma. 5, 6 där omkring. Att de drar mer än vad kanske 8, 9 gör. Och att de inte gör det från peg. Jag tror att det kan ha att göra med att vi inte riktigt får upp den i höjden och då hamnar vi lite bakom och flippar upp den och då kommer ju hooken. Ja. Det tror jag kan vara tendensen. Men vi kan slå några till så ser vi liksom vad järnsjuan levererar här. Ja. Järnsju är det vi testar oftast. Den känner jag igen ganska mycket faktiskt. Jag känner ju den ganska tidigt också, men jag klarar inte av att korrigera det. Liksom. Nej, det är helt okej. Också igenkänningsfaktor hög. Jag ser en grej som vi kommer toucha på sen, som vi gjorde ett avsnitt på för några veckor sedan här. Där vi pratar om grepp och sånt där. Nu nämnde du att du har gått till lite grövre grepp. Jag tänker faktiskt att vi ska titta på en annan modell av grepp sen också. Det är ju någonting som kommer in väldigt mycket i en fitting, att vi ska hitta rätt typ av grepp också. Men jag ser lite tendenser. Jag tänker att jag ska börja skruva ihop någonting. Men inga preferenser som du sa. Vi ska bara hitta någonting som ser bra ut, känns bra och går bra helt enkelt. Jag skruvar så kommer vi tillbaka alldeles strax. Grymt.
Vi kommer börja med en klubba som är relativt lik dina AP3. Detta är en Callaway Apex AI 200. Det är en klubba som jag har sålt väldigt bra utav. Det sitter ett 105 gram stiftskaft, ganska likt det du har. Du har en till Blacker och väger omkring 105 det också. Skillnaden dock är att jag har weak-loftat den här. Det betyder alltså att jag har adderat loft på den här klubban för att få lite mer höjd förhoppningsvis. Tanken med det här är att hitta någonting som du känner dig van vid i tempo i och med att du är van vid den vikten. Men att den nya teknologin att vi kan trycka ner vikten i klubban för att få bollen att flyga högre kanske kommer in bra till dig. Vi testar och ser vad vi tycker. Slå några slag med den. Så spännande. Hada! Så där bra är jag inte. Tack för idag hörni. Kul att ni tittar. Bra slag. Bra. Loft genererar ju spin och spin genererar rakhet. Det ser du här också att den kommer iväg rakt och skruvar inte särskilt mycket. Jättebra. Den tar 2 till där. Bollträffen är också schysst. Den sitter ju faktiskt centrerat. Så du menar att spinnen påverkar skruven mindre? Ja, faktiskt. Man tror ju gärna tvärtom. Jag förstår din tanke, men spinnen på bollen kan bara skruva åt ett håll. Så att bollen kan bara skruva bakåt. Sen kan vi tilta den åt olika håll så här. Ja. Men om vi sätter lite spin på den så tenderar den till att överhänga med axisen. Alltså att den lutar lite mer än vad den egentligen behöver göra. Så sätter du en järn-8 i handen till exempel. Anledningen till att du inte skruvar den lika mycket som du skruvar järn-4 är för att spin-axisen blir rak när du har högre loft. Makes sense nu. Eller hur? Ja. Mm. Där kommer den här. Men det går att pulla ändå? Ja, men absolut. Och där kommer vi till, nu står du med standardgrepp. Ja. Så kan vi hålla spinnen hög, bollflykten hög, så kommer du inte behöva göra någonting med dina lägre loftade järn. Det jag vill hitta där sen, det är också greppet, för att det blir en aning. Vi gjorde ett avsnitt som jag sa, där jag pratade om att man i halvlek går och tar en korv i korvkiosken. Så håller man klubban så här, då blir vi liksom stängda i träff. Ja. Det är lite där vi är och där ska vi testa ett grepp sen som har en liten reminder på baksidan så att du får känna hur det känns. Okay. Men det är ingenting jag vill att du tänker på nu, utan du ska slå som vanligt. Jag vill inte ha så mycket tankar i huvudet. Nej, det är bara att slå. Ja, vi kan ta en till med den så byter vi sen. Vad tycker du om utseendet på den om vi börjar där? Alltså jag har alltid en känsla av att jag vill att det ska vara ganska litet klubb. Jag vill inte känna att det ska kännas stort eller fluffigt. Och, ja, men jag gillar det. Möjligtvis att det är liksom, man ser lite mycket på... Ja, jag hör det. Jag hör det. Det är en duff. Det är okej. Vi kan byta. Ibland undrar jag faktiskt om det är att någon gång har sagt att det ska vara tunt i topplinjen. För alla har samma smak när det kommer till att det ska se nätt ut. Liksom. Men det, ja. Kanske. Så kan det vara. Vi byter. Du kommer få en Strixon-klubba till mig. Kommer tillbaka alldeles strax. Kommer vi få en klubba med lite lättare skaft. Kommer gå ner under 100 gram här nu för att se vad du tycker och tänker om det. Med ett annat typ av klubbhuvud. Detta är ett Strixon ZX i5. Tror att du kanske tycker att den är lite grov i topplinjen. Men vi får se. Varsågod så tar jag den. Tackar. Dig. Tackar. Och det är bara att veva på. Där är risken tror jag. När det blir lite lätt så kommer den komma ganska snabbt vänster. Den känner jag igen ganska väl. Ja. Det blir ett försök att motverka den, såklart. Känner du att klubbhuvudet här upplevs tyngre på något sätt? Nej, kan jag inte påstå. Nej. Bra. Bra. Vad tyckte du om utseende på klubban? Det här gillar jag verkligen. Du gillar det bättre? Ja. Kul! Ska vi testa den med lite andra skaft sen också givetvis. Bra bollträff fortsatt. Mycket bra, mycket bra. Jag tycker att med din hastighet borde du ligga på en 150 carry. Så tappar vi från det då har vi tappat lite effekt i klubbhuvudet om man säger så. Ja.
Lite mer vänstertenderad när det blir lite lättare. Men du får upp den i luften bra, bollträffen är schysst. Ja. Jag kommer byta ifrån den här klubban redan faktiskt och sätta in en klubba med ett tyngre skaft men i grafit. För att se vad som händer. Du kommer få det här grafitskaftet nu. Detta väger 120 gram så detta är mycket tyngre. Ja. I ett annat klubbhuvud, du får Titleist T250. Det är väl ganska snarlikt dina AP3 skulle jag vilja påstå. Det är bara att veva på. Grafit, man hör ju lite mer om det nu. Ja. Tittar mycket content Aha. och sådär. Men varför är grafit inne just nu? Eller vad är det som har hänt med grafitskaft? Grafitskaften har blivit så jäkla bra. Vi säljer sjukt mycket grafit. Jag spelar det själv. Anledningen till det är för att jag vill kunna spela tungt skaft men det behöver inte bli vråltungt i hävstångsvikt. Så att det du får framför dig här nu är tyngre totalvikt men du kommer inte känna av att den är så mycket tyngre. Vilket kan vara ganska behagligt. Det kan också skapa lite fart för att få upp bollen i luften. Tanken. Sen grafitskaften, när du bygger ett grafitskaft så är det mycket lättare att sätta att här ska profilen sitta snarare än att du bygger ett stålskaft för då är profilen dedikerad mellan de här ringarna du ser. Ja. Så att det blir verkligen jättenoggrant att riggen sitter på rätt ställe. Okay. I ett grafitskaft kan du verkligen på millimetern sätta det rätt. Så att de är kvalitativt lite bättre skulle jag vilja påstå. Cool. Då ska den här kvalitativt gå lite Precis, rakare. vi får hoppas på det. Jag tror att kan vi få till den tunga känslan i klubban så kommer du att kunna tajma den. Då kommer inte den här vänstersvängen på den riktigt. Det är min förhoppning i alla fall. Klubban känns superbra i handen i alla fall. Sen är det ju just greppgrejen är lite svår när man haft grövre. Givet. Ganska god känsla va? Verkligen. Här har du carry nu på 155-157 meter ungefär. Med ganska mycket spinn och kontroll. Spinn nere på 4,5. Det är okej, vi står inomhus. Det är fine. Det är fine. Du plockar bollen ganska mycket. Det är inte så att du står världens största torvel på banan, eller hur? Nej. Sen spelar du i och för sig Borås som är ganska så blöt året runt kanske. Man får inte ta torv. Nej, precis. Mycket bra. Vi tillägger att Borås är en fantastisk bana. Den är inte bara blöt. Det regnar ofta, men den är fantastisk annars. Ja, verkligen. Jag skulle vilja se detta skaftet med Sriksson-klubban för du gillade utseendet i den. Jag tror att vi kommer gå vidare dit. Vi tar en liten kort paus så kommer jag sätta ihop det. Kommer du få en klubba som vi gillade utseendemässigt och vi gillade känslan i skaftet. Så nu sätter vi ihop Sriksson ZX i5 med LA Golf-skaftet som vi kan göra i vårt all-fit-system. Så vi kan testa allt med allt. Det är underbart, eller hur? Sålt. Varsågod. Lite grövre grepp på den här. Sen tror jag kanske en aning kort för den här mäter standard 37 tum. Och Sriksson mäter egentligen 37-25. Så det du testade innan var något längre än detta. Vi kanske behöver förlänga detta lite grann. Vi testar och ser. Greppar jag inte ner lika mycket som jag brukar göra? Nej, det behöver du inte göra. Kolla vad snabbt upp i luften det där är. Eller hur? Verkligen. Mycket bra. Lite sämre träffad. Men du ser att den genererar ändå en ganska schysst flykt, eller hur? Verkligen. Betydligt sämre träffade jag, men just att den flyger iväg. Det är inte den här... Det blir inte helt dött. Liksom. Nej. Det jag tycker är kul att se, det är att vi har slagit 3 bollar med den här klubban nu. Ingen utav dem är vänster om green. Nej. Fördelaktigt, eller hur? Det är väldigt fördelaktigt. Frågan är om du jinxar det nu bara. Nej, men det... Hoppas på det bästa. Nu satte vi på en lite större drå, men kolla. Den håller sig. Jag håller tummarna här nu. Ja då. Den klarar sig.
Men det här känns väl bra, eller hur? Känns jättebra. Jag skulle vilja upp spinnen en aning när vi pratar kanske järn 7, järn 8, järn 9 pitch däromkring. Därför kommer jag vilja slänga in ZX i 7, den lite svårare modellen av den här. Ja. Bara för att se vad som händer, för den här är klockren i din 5-6. Klockren. Jag byter där en gång, ska vi se. Kommer ZX i 7 här nu då. Samma skaft. Jag tänker också att du ska få testa det lite längre sen. Jag tror att det är fördelaktigt för oss, men för nu så vill jag hålla det. Du tänker längre skaft? Ja, lite längre, men det är bara för att du gillar att greppa ner lite grann. Plus att det greppet vi ska sätta sen. Jag har ju ett grövre grepp på det här lite kortare skaftet. Detta är kortare än standard. Jag tycker inte du ska ha kortare än standard egentligen. Utan jag vill upp lite grann. Men vårat all-fit-system som vi använder, det är alltså att vi kan sätta det skaftet i vilken klubba som helst. Mäter olika i olika klubbhuvuden. Så att jag vill testa någonstans hur vi ska få till så att vi får testa standardlängden, för den gillade jag. Vi testar detta så ser vi. Träffar jag ganska långt ut på klubban. Det är okej. Är det en vanlig miss för dig normalt sett på banan? Att du träffar tå? Ja. För Det tån är ju ner lite grann när du slår. Du ser ju att den är 2,7 grader ner. Ja. Jag vill ju inte göra din klubba. Jag kan ju göra den upright i livevinkel. Det vill säga att jag trycker upp tån så här. Ja. Då kommer du träffa bollen mer centrerat hela tiden. Men det kommer också skapa en vänstertendens. Ja. Så det vill jag inte göra. Då gör jag hellre skaftet lite längre för att nå den effekten. Det där är bra. Jag tänker någonstans att vi skulle kunna bryta sättet på 7an. Så att 7an blir den lätta varianten och sen får du den lite tuffare på 8-9. Nu spinner den inte super mycket mer här och nu. Men jag tror ändå att det kan gynna dig faktiskt. Ja. Du spelar ändå en del golf. Jag ska byta skaftlängd på den så ser vi vad som händer. Det känns bra i övrigt eller? Ja, verkligen. För din del Lasse, så tycker jag att vi har lite så här att greppet kanske skiljer sig några gånger så här. Och det är det som skapar lite vänsterskruv emellanåt. Så att det här greppet är nytt från Golf Pride. Det säljer det nästan varje fitting nu. Det är Max Align. Som ni ser här så är det en ganska stor rygg på det så du känner vart du greppar någonstans. Det är lika stort på höger hand som vänster hand och det är lite grövre. Vi testar. Nu är det fel huvud i den här då, men det är rätt grepp, rätt skaft, rätt längd allting. Så, men tightest huvudet. Bara testa och se vad du känner. Srickson-huvudet ZXi5, combo ZXi7. Där har vi landat med LA-skaftet. Det är bara greppen vi ska testa kvar här då. Det var det vackra huvudet också. Ja. Lite tunt träffad. Lite tunn, ja. Och den tunna träffen har tenderat till att gå ganska mycket vänster för dig. Det gör den inte här. Betydligt mer än sådär till och med. Ja. Men den har man ju tagit. Självklart. Jättebra. Jättebra. Bra höjd, bra allting. Ja, den känns suverän. Nu drog den lite mycket, men känns väldigt bra i handen. Ja. Och livevinkeln här så ser vi på att den är lite tå ner. Ja. Jag tycker att det är fine. För att skulle jag göra den mer upright, du träffar fortfarande bollen bra. Gör jag mer upright så kommer det starta vänster och gå mer vänster, så jag vågar inte göra det. Utan jag kommer behålla standard lie på den. Standard lie, Srickson ZXi5, combo ZXi7, LA Golf 120 grams stiffskaft med Golf Pride, Multi-Compound, Max Align plus 4 heter greppet. Nu är det många namn nu. Men där har du din klubba. Eller hur? Det känns bra. Ja, men också imponerad över hur ni, alltså bara från, har vi stått här nu i... Vi har inte stått här jättelänge. En halvtimme kanske. Ja. Man hittar så många olika variabler på, och att det går liksom att ta fram, framförallt och göra sporten enklare och ta bort dina flaws liksom. Exakt. Det är otroligt. Det är det en fitting gör. Alltså vi tar bort missarna. Ja. Bra träff mot bra träff. Skitsamma, det är bra ändå. Liksom. Ja, men stort tack för att du ville vara med Lasse. Det här var ju tack ska ni ha. Skitkul. Ha det bäst hörni. Vi ses nästa gång.